Okej, ta det lugnt. Ta vad du vill ha. Käften, sa jag. Jag heter Martin Beck. Vi kommer från polisen. Verdenspremiere på C More på 8 helt nye Beck-film. Jag har hittat en död kvinna på ett hotellrum nära Stureplan. Antagligen strypt. Du kommer åka för väpnat rån. Du är inte stum, eller hur? En tjej i din ålder blev mördad i onsdags natt, så torka bort det där smilet. Hon kom från samma klubbar som du går på. Jag vet vilka hon umgicks med. Vilka var det? Sådana med pengar. Hur snabbt kan vi få fram piketen? Är det inte som att be om det? Ni får väl köra civilt. Det spelar ingen roll om de klär ut sig till Alibaba, de 40 rövarna, utan blir upptäckta ändå. Titta på bilden, det är klart du känner igen honom. Jag vet inte vem det där är. Såna här brudar finns det ju hundratals av. Beck, værelse 302. Verdenspremiere nytårsdag. Kun på C More. Det är inga dåliga grejer det här nu. Men ingenting slår opium alltså. Se Beck, når du vil på C More Play. Starter nytårsdag.